Ursäkta. Jag fyller år idag. Skulle vilja beställa en tårta för 3000 personer. Går det? 3000 personer? Ja. Oj, nej. Det blir svårt. Ja. Okej. Ja, vi får se lite hur det blir med den där tårtan. Men jag hoppas i alla fall att ni vill komma och fira mig ikväll. Och framförallt komma och stötta oss när vi tar emot Sirius hemma i ett derby. Som är den sista matchen på väldigt länge nu när det blir VM-uppehåll. Så ta med någon, ta den ner till arenan och kika när vi tar 3 poäng och behåller serieledningen. Ses.